Så fina små växter. Hej allihopa och varmt välkommen tillbaka till Skillnadens handelsträdgård i Kalvsvik. Jag heter Sara Bäckmo. Welcome all of you to my nursery. This is Skillnadens nursery in my village Kalvsvik and my name is Sarah. And if you activate the subtitle function you can follow this video in any language you prefer. Maybe if you don't understand Swedish that would be a good idea. Så det är jag som är Sara Bäckmo och jag har skrivit färdigt min bok. Det är något som jag har ägnat jättemycket tid åt under sommaren. Och då har jag faktiskt inte varit så mycket här på handelsträdgården utan det är mina kollegor som har odlat och mött er här och gjort det med bravur. Men nu är det jättehärligt för mig efter all den här stillasittande tiden att komma hit och hugga i och titta på alla växter och också göra liksom planer. Jag ska villigt erkänna att jag är liksom ingen krukväxtnörd så under en stor del av säsongen eftersom jag har så mycket grönsaker att pyssla om. Men nu när hösten kommer så börjar man tycka att det ser lite tråkigt ut i fönstren när man spenderar mer tid så inomhus när det blir mörkt ute. Och då är just krukväxterna en sån glädje. Och jag tänkte att jag skulle göra en liten serie med några växter som vi odlar här på handelsträdgården. Och prata lite mer om dem. Gärna välja några växter av dem som är mer populära bland er som följer. Så att ni får mer inspiration kring de här växterna helt enkelt. Och idag ska vi börja med den här plantan. Som jag har faktiskt varit och hämtat på berget som jag säger, min lilla frustuga. Mitt kontor. Det här är en kryddkarlbergare. Jag är usel på att uttala vetenskapliga namn, men Plectranthus amoinicus. Amoinicus låter mer som någonting hämtat ur Harry Potter, så att jag vet inte exakt, men det börjar på A i alla fall. Och det är ganska viktigt faktiskt att hålla koll just på den här växtens vetenskapliga namn. För att den blandas väldigt, väldigt lätt ihop med andra typer av växter som hör till den här familjen som heter just Plectranthus. Och Plectranthus är en grupp av växter som är väldigt vanligt förekommande just bland krukväxterna. Vi har ett litet flaskljus till exempel som heter Ernesti på slutet. Nu ska jag prata mer med en annan video hade jag tänkt. Och sen har vi vixplant, den heter tomentosa. Och sen har vi den vanliga karlbergaren som heter verticillatus. Med reservation för uttalet. Så det är liksom 4 olika typer av växter så man kan inte bara säga att jaha, du odlar en Plectranthus. Nej, det är det inte. Och just detta då att den så lätt kan blandas samman. Och vi ser här på handelsträdgården att det är många som tror att den här lilla växten vixplant är en kryddkarlbergare. För som ni ser så har den ju snarlika blad. De är också lite så här sågformade i kanterna. Och de är köttiga. Men de är mycket mindre. Och de här bladen till den här plantan de doftar väldigt, väldigt starkt av vixblå. Av mint. Och det gör då inte den här växten kryddkarlbergaren. Kryddkarlbergaren är en väldigt speciell växt för mig. Därför att den kombinerar liksom det bästa av det bästa på fönsterbrädet. Det här är en fin, lättskött, lättodlad,
rolig, vacker krukväxt med ätliga blad. Tada! Och de här bladen, de kan bli väldigt stora och många. Och de doftar starkt av typ timjan. Det finns en hel del smeknamn på den här växten som alla för liksom tankarna till just kryddväxt av olika slag. Mexikansk oregano eller kubansk oregano eller vad det nu är för någonting. Men inget av dem är egentligen särskilt rättvisande eftersom den inte hör till liksom örterna på det sättet. Men det räcker att man bara petar lite grann på den här växten så kommer det en väldigt, väldigt angenäm doft av timjan-ish. Och de här bladen är alltså ätliga. Och man kan använda dem på en stor mängd sätt. Nu har inte jag börjat att äta på just den här än. Jag har en annan som jag slaktar och sen får den vila och så går man på liksom den här. Men jag tänkte att jag kunde visa. Jag tar ett litet toppskott på den. De blommar de här med väldigt vackra blå blommor men oftast inte i vårt klimat. Titta undersidan av bladen så vackra de är. Med alla de här bladnerverna. De är snyggare på undersidan än vad de är på ovansidan. Jag är ju väldigt förtjust i att äta smörgåsar. Äter gärna macka till frukost, äter gärna macka till lunch. Och om jag inte behöver laga mat till familjen så äter jag gärna en macka till kvällen när jag är själv. Och det här är ett väldigt smakrikt och fint blad. Det är godast tycker jag att strimla i smala strimlor och sen strössla på en smörgås. En ostsmörgås, en smörgås med salami. Just nu äter jag jättemycket auberginröra eller tomatröra som jag kokat ner och har på smörgås, knäckebröd. Och som är ett kryddigt blad på. Jag har läst om de som använder som krydda på pizza, hemlagad pizza. Jag vet de som använder och kokar te på den här. Så det är liksom en krukväxt och det är en nyttoväxt. Hur ska man sköta sin kryddkarlbergare? Som ni ser så blir den ju ganska yvig. Beroende på hur man sköter om den. Det är en växt som faktiskt kan passa himla bra i en ampel. Men den kan också växa rakt upp mer. Och om man vill så kan man ju faktiskt liksom leda upp de här långa skälkarna. Binda upp den lite grann. Men den kräver ju sin plats för att de här små skotten med stora blad, de tar ju lite utrymme. Den trivs framför allt att växa en bit in i rummet. Och det är viktigt att påtala tycker jag. Den här har stått i full sol. För att jag råkade ha plats till det just där. Men nu är det dags att flytta in den lite grann. För jag nämligen ser här, jag ska visa ett av bladen. Att den kan få såna här små bruna fläckar. Sådana skador kan uppkomma just för att den står för soligt. Så att den blir liksom brännskadad lite grann. Och då lyfter man in den så att den helt enkelt får stå en bit in från fönstret istället. Den ska inte stå liksom i det soligaste läget. Och jag vet folk som har den här växten liksom till och med i ett väldigt skuggigt läge. Inomhus eller norrfönster eller liknande. Så någonstans där den kan få bre ut sig, inte för soligt. Sen ser ni också att det är en växt som har liksom väldigt stora köttiga blad. Och man behöver hålla efter med vatten så att den inte torkar ut. Och den här har fått lite för lite vatten de senaste dagarna. Om jag visste att den skulle vara med i en video så hade jag vattnat lite mer på den. Men den får väldigt liksom, ja men de är köttiga bladen liksom. Och de kräver en hel del. Och man ska inte slarva heller med att gödselvattna lite grann på sina krukväxter. Och det är ett generellt råd. Ni är många som hör av er efter att ha sett växterna som vi har här på handelsträdgården och säger hur får ni dem så fina? Min sån och sån är inte alls så fin. Och många gånger så handlar det om just att gödsla. En liten svag dos
regelbundet, varannan vecka ungefär. Och vi vattnar varje vecka med lite gödselvatten här på handelsträdgården. Så det är viktigt. Och en annan sak som jag gärna vill nämna här är att det är viktigt också att toppa sina krukväxter hela tiden. Och om man inte gör det så är det risk också att de får liksom ett väldigt rankigt växtsätt som kanske inte är så, som håller ihop växten sådär. Och ibland kan det vara snyggt också, men en sån här växt skulle jag absolut med jämna mellanrum då skära in lite grann. Detta är helt enkelt en kryddkarlbergare och jag tycker att det är en kul växt för att den är fin. Man blir glad när man går förbi den doftar gott och man kan dessutom äta den. Lätt att sköta, lätt att odla. Om man har en växt som man ska klippa ner så kan man med fördel ta sticklingar från den och gärna ge bort till andra. Det är en himla kul och bra och tacksam växt som gärna blir kvar länge hemma hos en också eftersom den är så himla lätt att odla och ta hand om. Så det var lite skötseltips. Tack för nu allihopa och ha det så bra. Hej då!